Ja, vad sagts jag? Det var koncentrationslagen. Privatdagis hyn. Har det varit ner där schäferbältet som går ända från München till Wien? Nej, men det ser ut som en platta. Det var inte född där uppe i brännvinsbältet som går ända från Vladivostok till Kanada. Jag flyttar ju snart. Va? Jag flyttar på måndag. Så det här är nog sista gången vi ses. Ja, så vart har du bott då? Jag flyttar till Solabacke. Vart har du bott då? Jag har bott här, ja. Jag har bott här i 11 år. Här. 11 år. Här bor det 6 000 människor, vad menar du? I 7an då. I 7an. Ja. Jag tänkte på han som bor under mig som jag inte vet hur han ser ut. Han fick hans post igår. Han skulle till sjukhus. Jag går istället. Ja, men... jo, han heter Per Svensson. Jag heter Andersson. Jag går istället till hudkliniken. Ja, jag har mycket fel, men den här jävla... Och det är, ja. Den här jävla bilden, ja, här, den kan de ju titta på. Jag har inte varit 30 år sedan jag var... Nej, vi ska få husläkare. Fick vi välja vem vi skulle ha, sen blev det inget mer. Men vad fan, det var jättebra då nu. Ja.